jag heter Annelie Eklund och idag så ska jag göra en god drink som heter elchock. Och till den behöver vi ha lite is. Vi behöver vårt egna kolsyrat kranvatten. Jordgubbar. Och så behöver vi lite lime. Så behöver vi krydda, Anna. Och det är just den här chilin som gör själva kryddan. Så! Och med denna så lovar jag att det blir en riktig energikick. Skål!